Hej allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag kan inte spela piano, men jag ska försöka. Och det här är en liten freestylad låt med hjälp av vissa hatkommentarer. Så eventuellt era kommentarer, eller inte. Men som sagt, jag kan inte spela piano, så att vi får se vad detta blir. Ja, nu ska vi sjunga lite. Varför ska Lina ta upp saker? Allt för visningar på sin kanon. Jävla tunt som sitter och lipar över något Benji sa. Vilken av en sjuk tjockis hon är. Bara jag som inte orkar mer. Lina är en av en sjuk loser. Lina får shoutout av varenda jävel. Lina mjölkar visningar hela tiden. Sluta ge Lina cloud för att hon har jappat med verse. Wow, så lite liv du har. Det var ju du som startade allt. Så fucking sämst på YouTube. Omega Lord. Psykopat. Skaffa självrespekt. Men alltså mår du bra? Ditt face är inte perfekt. Kan du ta det privat? Har du hört om respekt? Och kära hatare, tack för er visningstid. Hoppas ni blir gladare och kan ta er egen skit. Pengar rullar in på sparkontot. Trots att jag är redan granne med Ingrosso. Så shoutout Östermalm, jag kan förstå er. När överklassen kritiserar varann, klart att saker blir fel. Hoppas att ni såg syftet. Tack.